ska jag laga en väldigt, väldigt enkel pastarätt med en lite annorlunda ingrediens, nämligen silkestofu. Silkestofu är gjort på sojabönor och den är väldigt mjuk i konsistensen, vilken gör den perfekt att mixa. Och det är det vi ska göra idag. Vi ska mixa en pastasås med silkestofu, lite härliga valnötter, vitlök och parmesan. Och så ska vi ha svamp också. Så vi börjar med den här silkestofusåsen. Det är det absolut snabbaste sättet att dela champinjoner. Jag bara liksom smular dem nästan mellan fingrarna. Och vissa blir i stora bitar, vissa i små och vissa blir hela. Och jag gillar det när det blir lite olika vad ska man säga, form eller storlek på svampen. Så stek i hög värme tills den blir gyllene. Ni hör här hur det låter. Och såsen, den är ju klar faktiskt. För det vi ska göra är att vi ska bara steka champinjonerna och så ska vi blanda ihop med pastan och i med såsen. För den behöver inte tillagas. Spara lite av pastavattnet, så tycker jag att man ska göra. För att ibland kan såsen bli lite tjock och då är det gott att späda med pastavattnet. Det finns ju olika typer av tofu och jag tycker också om den här hårda tofun som går att steka. Det här som jag använder idag, det är ju mjuk tofu. Och har du ätit misosoppa någon gång, då har du också ätit mjuk tofu eller silkestofu. För det är det här vita, lite liksom mjuka delen av misosoppan. Jag brukar koka pastan ungefär en minut mindre än vad det står på paketet, för då tycker jag att den blir perfekt. Och alltså, pasta, det är ju typ det godaste och enklaste som finns. Jag gör det väldigt, väldigt, väldigt ofta. Dels, som jag sa, för att det är gott och enkelt, men också för att det går väldigt fort. Sen ska vi ha i spenaten, och den kommer vi bara vända i precis i sista sekund innan servering, så att den bara blir lite, lite mjuk och härlig. Blandade i pannan. Nu ska vi i med den här härliga tofusåsen med smak av basilika och valnöt. Och sen så ska jag ha i lite, lite pastavatten så att ni får en smidig sås. Och sen bara i med spenat och sen är middagen klar. Nu är spenaten i pastan och middagen, den är klar. Med parmesan om du vill. Jag tycker personligen det är gott att bara riva över lite, lite citronzest. För det räcker. Och det är så himla, himla gott med det. För det ger ju fräschör och lite syra. Receptet på den här enkla, goda och väldigt, väldigt snabba pastan. Det finns på köket.se. Ha en fantastisk dag allihopa och så ses vi snart igen. Hej då!